Sy en trosa del 2. Sömnaden samt hur du syr fast vikresor. Så här kommer min färdiga trosa se ut. Jag har gjort vikresor här i kanten. Nu kommer jag visa på filmen hur jag har sytt fast. Men vi börjar med den lilla tygbiten i grenen. Lägg fram stycket med avsidan uppåt, så här. Här har vi den lilla grendelen och här har vi ju klippt ett litet jack i kanten. Nu lägger jag jacken precis kant i kant. Och då lägger jag den här lilla grendelen med avsidan uppåt. Och så nålar jag fast den precis jack i jack vid benkanten. Sådär. Jag tänker sy i stort sett allting på de här trosorna med en svag zigzag och det gör jag även här. Och det har jag gjort här. Där ser ni den sömmen. Jag har zigzag, stygnbredd 1, stygnlängd 2,5 och då blir det så här tyget och bra. Så, nu vänder jag upp här och det är då den rätan på den lilla grendelen jag får upp. Och titta så snygg den här kanten blev. På mina originaltrosor så hade de bara denna löst här så den rullar sig. Det är obehagligt, det vill vi inte ha. Och det är därför vi sydde den här lite konstiga sömmen här. Och nu ska vi se andra delen och den vill vi inte heller ha en kliande kant. Så det kommer jag visa lite special hur vi ska sy fast den. Men vi börjar så smått med att ta bort mönsterdelarna. Jag tar bort även grendelen och viker undan den. Jag lägger bakstycket med rättsidan uppåt. Och det är då grensömmen här nere. Och då lägger jag det räta mot räta och nålar ihop. Och det är viktigt här att vi nålar detta. Så där, jag tror att en 3-4 nålar här skulle sitta bra. Så där. Men nu ska vi ha fast den andra grendelen, hur gör vi då det? Och detta är lite tricky, så här kanske du behöver spela ett par gånger för att verkligen se hur jag gör. För man vill ha fast den här i kanten. Jo, nu gör vi så här, vi vänder hela arbetet och rullar in bakstycket och lägger det mitt under grenen. Så vi får fram våra nålar här i kanten. Se till att inte den här vikningen kommer för nära nålarna. Och jag rullar in framstycket på samma sätt och lägger ovanpå bakstycket. Sådär. Och nu viker jag över grendelen. Över de här rullade styckena. Sådär, det är lätt att nåla fast den nu. Ovanpå de andra delarna. Och det ser lite konstigt ut just nu. Men det här blir supersnyggt att göra på det här sättet. Så. Nu syr jag den precis som innan med en svag zigzag. Och jag har ju ungefär 8 mm sömsmån så jag har sytt mig här. Och det är samma sak här att den blir lite tyjig. Nu ser det konstigt ut. Men vi vänder ut rätan ska vi se hur det blev. Kolla vad snyggt. Och då har vi invikta kanter. Ingenting som kliar mot rumpan någonstans. De här små trekanterna, de klipper vi bort. Sådär, nu är det dags för vikresåren. Och den vill jag ju ha här längs benkanterna. Här har vi den och den har jag faktiskt förvikt. Den är blank på ena sidan och matt på andra sidan. Och när jag ska det till en t-shirt tycker jag det är snyggt med den matta sidan. Men till underkläder fint med den blanka. Så nu ska jag ha blank sida. Och då har jag strykt den på 2 prickar på strykjärnet. Precis i vikningen. Här har vi en liten skada och den kommer att synas. Så jag klipper faktiskt bort den delen.
För jag vill inte att den ska synas. Och det blir gärna det av lite trubbiga knappnålar. Så, bort, bort. Jag tycker inte det funkar att nåla fast det här bandet. Det blir gärna som vågigt så här i kanten och det tycker inte jag är så snyggt. Vilket gör att jag syr det sakta, sakta direkt på symaskinen och töjer lite i bandet. Och det ska jag försöka visa hur jag brukar göra. Och jag ska sy här med en svag zigzag i kanten. Det går lika bra med tvillingnål eller med en coverlock eller topcover eller vad man vill ha. Trestick zigzag funkar också bra. Jag låter bandet sticka ut en bit utanför och jag har den här förpressade kanten. Lite utanför. Och tyget precis in i mitten. In under pressarflytten ordentligt. Putt, putt, putt. Gick inte riktigt, vi kör igen. Där är vi under ordentligt. Jag fäster. Jag syr 1-2 mm innanför kanten. Sådär. Och nu töjer jag lite i bandet. Inte för kung och fosterland utan bara sådär lite grann i bandet. Lägger i ordning ungefär 4-5 cm. Och syr. Och då håller jag lite i bandet bakom pressarflytten också. Så att maskinen matar på bra. För just när man spänner ett resårband så vill den inte mata så bra. Titta här, jag lägger in i mitten. Laddar bara för 4-5 cm i taget. Så glider det inte ur tyget utan blir sådär snyggt och proffsigt. Töjer lite bandet, ser till att komma ordentligt runt. Och tack vare nu att jag har förpressat bandet. Så kommer jag att vara med på baksidan också och inte tappa på baksidan. Så där. Det tar lite längre tid när man sitter vid symaskinen när man ska fixa efterhand. Men man slipper de där konstiga bågarna så jag tycker det är mycket värt. Så där, då var den första delen framme. Jag fäster lite och tar av arbetet. Och så här fin blir kanten. Då kan ni se också att jag inte har tappat någonting på baksidan. Tack vare att jag förpressade bandet. Bandet tål ungefär 2 prickar på strykjärnet. Och nu gör jag likadant på andra benhålet. Och då blir resultatet så här. Snyggt. Nu ska jag sy in ihop ena sidsömmen. Och som alltid så ser jag det med en svag zigzag. Och när jag gjort det så kommer jag sy vanlig zigzag ute i kanten. Där. När jag har sytt ihop så vill man ju inte att den här ska bli lös och skava. Så när jag har sytt ihop så kommer jag sy några stygn här på kanten som gör att sömsmörnen ligger ner och inte trycker in mot kroppen. Och då ser det ut så här när det är färdigt. Så här och här har sytt zigzag. Kolla så snyggt det blir. Hur bra som helst. Nu nöppen i andra sidan och det ska den vara för det är lättare när vi ska sätta midjeresåren. Här har vi min midjeresår. Och den är lite lös kan jag tycka. Men jag gör som så att jag mäter runt min kropp hur lång jag vill ha den. Och det har jag gjort här. Den blir alltså lite kortare. Och nu delar jag den i 4 delar med nålar. Alltså jag klipper inte den utan jag bara markerar den i 4 lika delar. Och när jag har gjort den på mitten så lägger jag änden mot den på mitten. Och viker igen. Och gör så att jag får 4 lika delar. Sådär. Nu ska den töjas ut och sättas fast här. Men varför delar jag då i 4 delar? Jo, det måste jag ju göra på trosan också.
För jag vill fördela töjigheten så att inte jag får mycket töj på en sida och lite på en annan. Här delar jag på ett annat sätt. Jag viker båda tygerna samtidigt och får fjärdedelarna på det sättet. Det spelar ingen roll vilket. Den här spetsen kan man sätta fast på olika sätt. Man kan lägga den direkt på och töja den lite och sy fast den med till exempel en trestegszigzag direkt. Men jag tänkte att jag vill ha en vikt kant på baksidan. Och då har jag en liten patent där som jag brukar göra. Jag nålar fast bandet på baksidan. Aviga mot aviga. Vid markeringarna först och främst. Och bemärk att jag lägger den 1 mm nedanför kanten på spetsen. Alltså inte riktigt uppe i kanten utan 1 mm nedanför. Och nålar fast. Lite nedanför. Nu ska jag sy här och jag tänkte sy med pressarfotskant längs kanten. Med min svaga zigzag som vanligt. Stygn bredd 1, stygn längd 2,5. Och det har jag gjort här. Och det ser konstigt ut nu, eller hur? Men titta här så fint det blir. Nu viker jag ner den här mot rätan. Och det blir den här vikta kanten på baksidan. Och så ser jag en svag zigzag där också. Och då ser det ut så här. Nu är nästan trosan klar. Vi har bara sidsömmen kvar som är öppen. Och vi ser ihop den precis likadant som tidigare. Svag zigzag. Zigzaga kanten. Och sen ser jag fast. Men lite, man kan kalla det lite tränsar vid resorna. Och så här blev det när det blev klart. Nu är hela min trosa klar. Jag har sytt den av ett fantastiskt tyg som jag fick på byta julklappspaket. Som jag hade som aktivitet på Kristina Sytips. Och Sandra skickade detta fina katttyget till mig. Hon visste inte att jag var så kattfrälst som jag är. Men jag tycker det här tyget är helt ljuvligt. Nu ska jag sätta igång och sy massor med trosor. Hoppas jag du också ska göra. Lycka till!